Välkomna till denna den sista föreläsningen i databasteknik 2. Det vi ska prata om idag är tid i databaser och så är det någonting som heter temporala databaser som har med tid att göra det också. Tid i databaser. Ja, till att börja med så har man ju ibland vanliga tidsuppgifter i databaser. Säg att man har en faktura och så står det fakturadatum på. Eller om jag ska göra en schemadatabas för schemaläggning av lektioner och sånt. Då kan jag ha ja, vilka tider som man har lektioner. Men när vi sedan pratar om temporala databaser. Då menar vi egentligen att man lägger på en tidsdimension på datat i databasen. Till exempel att man har flera versioner av data och sen gäller de vid olika tidpunkter. Eller att man har en annan tidsdimension som handlar om vilka data som fanns i databasen. Så att man alltså aldrig egentligen tar bort data i databasen utan bara markerar dem som gamla och sen lägger in nya versioner. Men om vi börjar med vanliga enkla tidsuppgifter. Och så tänker vi oss att det är SQL, en vanlig relationsdatabas vi jobbar med. Då har ni ju kanske kommit i kontakt med datatyper som date, som är ett datum. Time, som är en tid, till exempel. Och det brukar alltid vara lite spännande hur man matar in datum i just den databashanteraren så att den förstår att det är ett datum och inte bara en textsträng. Tidpunkter, till exempel 13 och 17, alltså klockslag. Och sen brukar det också finnas en kombinerad datum och tid då, som ibland i vissa databashanterare heter timestamp. Det är alltså både datum och tid. Sen är det som vanligt med SQL att de olika databashanterarna har sina egna dialekter. Tittar man i MySQL så är det så att timestamp, den datatypen där som heter timestamp i MySQL, det är ett sorts internt tidsformat som den automatiskt kan lägga in på raden när man lägger in dem eller ändrar dem. Men i en del andra databashanterare tror jag SQL-standarden också säger att timestamp ska alltså vara datum plus tid. Men till exempel i MySQL då, så heter det istället datetime. Vilket kanske är en mer beskrivande benämning, jag vet inte. Om vi nu ska prata om hur vanliga databaser fungerar, så brukar man prata om snapshot-databasen. Databasen beskriver världen som den ser ut precis nu. Jag ska, inte för att ni inte har sett tabeller för det, jag ska rita upp en tabell som vi kan ha som exempel här. Vi gör tabeller med personer. Och varje person har ett unikt nummer. Ett namn och sen ett telefonnummer som vi kommer att ibland ändra och hålla på med. Och person nummer ett heter Olle och har telefonnummer 260088. Och person nummer två, Stina, har 282677. Som jag sa, snapshot-tabell. Man tar så att säga ett kort av världen och beskriver det i databasen.
sen är det ju så att det där med att den beskriver världen som den ser ut precis nu, det kan vara lite mer komplicerat. Till att börja med, innan man hinner lägga in saker i databasen så kan det bli en del fördröjning. Så att det är ju inte exakt som världen ser ut. Och sen dessutom är det ju så att olika saker som man lägger in i databasen kan ha olika fördröjning. Det kanske lägger in Olles nya telefonnummer direkt, men Stinas, ja, det tar en vecka. Så att det här nuet som databasen beskriver, det kan vara både fördröjt och oskarpt. Men tanken är i alla fall att det här ska beskriva världen som den ser ut precis nu. Och ja, som jag sa, vi har ju en nyckel då. Varje person ska ha ett unikt nummer. Om man vill lägga till någon sorts enkla tidsuppgifter, till exempel vilken dag var det som jag senast ringde till Olle respektive Stina, ja, då kan jag lägga till en vanlig kolumn där. Det är inget konstigt med det. Men det som blir lite roligt då, det är när man lägger på de här tidsdimensionerna för att få en riktig temporal databas. Och jag ska nämna också förresten, för jag har skrivit upp här, att här har vi ju ingen historik i den här snapshot-tabellen. Olle kanske hade ett annat telefonnummer förut, men det var då, det står ingenting om det i databasen, utan alla gamla uppgifter och bara försvinner. Men tidsdimensioner. Och den enklaste tidsdimensionen som man kan tänka sig, det är vad vi brukar kalla giltighetstid. Alltså när, var eller är uppgifterna i databasen giltiga? När ute i verkligheten såg det ut på ett visst sätt? Om vi tar samma personertabell här och så tänker vi oss att de här personerna alltså byter telefonnummer lite då. Och så försöker jag rita upp en tabell som beskriver det. Vi har fortfarande personer. Vi har fortfarande nummer, namn och telefon. Det är bara det att nu har Olle haft lite olika telefonnummer. I mars var det så här att nummer 1, Olle, hade 17 44 33 som telefon. I april så hade nummer 1, Olle, också 17 44 33. Men i maj så fick Olle det telefonnummer som man har där i snapshot-tabellen, 26 088. Så om jag vill så kan jag utöka här med någon sorts extra fält här som beskriver tidpunkt. Och vi ska ha med nummer 2, Stina, också. Med 28, 26, 77. Så. Ja, en sak vi kan notera här nu, det är ju att nummer, nu är det plötsligt inte mycket längre, för att Olle nummer 1 här förekommer på flera ställen i våra databas. Men ändå så är det ju på något vis så att det finns bara en Olle på riktigt. Så vi kan börja skilja på någon sorts logisk rad, en enda Olle-rad, och radversion, alltså olika versioner. Jag skriver Olle har en logisk rad, men med flera radversioner. Och
Om vi nu antar att vi befinner oss i månad, vilken månad befinner vi oss i om den här tabellen ska beskriva hur världen ser ut just nu? Vad är det för månad? Mars, april, maj eller något annat? Maj, för att det ska stämma så är det ju maj som gäller. Stina hade till exempel ingen telefon alls, verkade som i mars och april. Så att, och Olles telefonnummer är 26088. Så att, det verkar ju vara maj som är aktuell månad. Så att aktuell radversion av Olles rad, det är ju majraden. Jag skriver dit aktuell radversioner. Och de här raderna från mars och april, och de gäller inte längre, och vi kan kalla dem för historiska rader. Eller inaktuella rader, eller stängda rader. Eller radversioner, som det skiljer på rad och radversion. Och som vi sa, om vi tar maj-versionerna, då får vi ju snapshot-tabellen. Sen kan man rita upp det här på något annat sätt också. Man kan ju tänka sig att vi har en marsversion av hela tabellen. Vi har en aprilversion av tabellen. Och vi har en majversion av tabellen. Att det är flera olika tabeller. Eller så kan man försöka rita det så att det syns att det är dimensioner här. Att här har jag... Nu ska vi rita nummer ett, Olle. 26088, nummer 2, Stina, 28, 26, 77, och sen har vi då en tredje version bakåt här på vis. Att inåt här i tavlan så har vi tidsdimensionen. Och längst fram är ju då maj, precis bakom april är det. Och längst bak mars. Och då ser vi ju att det finns tre versioner av Olle här. Och två gamla versioner. Och Stina har bara den aktuella versionen. Stina fanns inte till. Och det där är då giltighetstid, eller på engelska så kan man säga valid time. Alltså när dessa data gällde på riktigt. Och notera nu att det här alltså inte vad som stod i databasen. Sånt, utan det här är vad som faktiskt på riktigt gällde ute i världen. Ja, under förutsättning att man kan skriva fel, men meningen är att det ska vara hur det var på riktigt. Vilka telefonnummer som Olle, eller vilka telefonnummer hade Olle verkligen? Och ska man försöka jämföra det här med någonting på papper, så om man får lönebesked så, och sparar dem varje månad när man får dem utskrivna, då kan man ju ha en liten trave då med lönen från mars, lönen från april, lönen från maj, så kan man då titta på vad man hade för lönen. Och jag vet inte om jag sa det, men om man har en databas då som har en sån här tidsdimension eller flera som vi kommer att se sen, då är det det som är en temporal databas. Så att termen temporal databas, det är alltså att den har en tidsdimension. Har
en eller flera tidsdimensioner. Och som vi har sett ganska många gånger tidigare nu så är det ju bra om man har stöd i databasen för precis de här sakerna. Vi har ju sett liknande grejer med objektorientering och med dimensionsmodeller för data mining. Men igen då, som vanligt, så är det ofta så att man vill lagra det här i en vanlig relationsdatabas. I SQL Server, Oracle eller MySQL eller Beaver för det. Så hur gör man då praktiskt för att lägga in det här? Ja, det man får göra är att man får lägga till ett par kolumner, ungefär som jag nästan gjorde här, som talar om när datat gäller. Och låt oss då rita upp hur det ser ut. Vi behåller den där tabellen där så att vi ser vad vi ska skriva för någonting. Nu skulle jag kanske kalla tabellen för personer T eller personer G eller någonting för att skilja det från snapshot-tabellen. Men vi kallar den för personer. Och så har vi några kolumner. Till att börja med så ska vi ha datakolumnerna här. Nummer, namn och telefon. Men sen lägger vi till inte vilken månad detta gäller, utan vi lägger till en starttid och en sluttid. Jag skriver gäller från och gäller till. Till exempel om vi jobbar med datumen, så skulle det kunna vara så att nummer 1, Olle, hade telefonnummer 174433 från 7 april. Ja, det är lite roligt. Vi borde säga, vi säger april, så det stämmer inte riktigt med den här datat. Till 24 maj, för att nu måste jag byta exempel eftersom det inte längre är hela månaden. För det man vill göra här, det är att ha startdatum och slutdatum. För att om jag la till en månad på samma sätt som jag gjorde där, och då har det ju ett par nackdelar. Till att börja med att jag kan inte byta telefonnummer annat än när det blir ny månad. Så jag kan inte ha nytt telefonnummer från 7 april. Då kan jag förstås byta ut det där mot dagar istället. Och säga att 7 april hade jag telefonnumret, 8 april, 9 april, 10 april. Men då blir det ju väldigt mycket redundans. Så för att slippa det så ta startdatum och slutdatum. Och på engelska så kallar man det ibland för valid start time. Det var ju valid time som var giltigt stil. Och VET, valid end time. Och om det är så att man bara vill ha upplösningen hela dagar, då kan man göra sådär med datum, kanske date, datatypen på kolumnen. Men om man vill ha bättre upplösning så kanske det är bättre att använda den här timestamp-datatypen. Alltså så att man kan ha tidpunkter. Man har både datum och klockslag. Det brukar vara sekundupplösning på det där.
Och sen antar man då att man aldrig gör några ändringar i databasen på samma data tätare än en gång per sekund, för att då blir det ju konstigt. Sen 24 maj så fick Olle ett nytt telefonnummer, så att då lägger jag in en rad här där det står nummer 1, Olle har 260088. Från 24 maj. Och sen tänker vi så att det där är ju Olles aktuella telefon. Telefonnummer som Olle fortfarande har. Och då lägger man dit där nu är. Alltså det gäller från 24 maj fram till nu. Men igen då, om det här med vår relationsdatabas och den här kolumnen har timestamp eller date, så kan man ju normalt bara lägga in datum eller värdet null, lämna tomt. Det finns inget nuvärde. Så att det man får lägga in på riktigt i databasen, det är null. För att det man inte vill göra, det är att lägga in det verkliga, riktiga klockslaget eller datumet. För i så fall måste man hålla på att ändra det hela tiden i databasen på alla ställen man har den aktuella ramen. Och då ser man alltså att den aktuella radversionen, ja, den är ju den som inte har något slutdatum. Så ska man leta efter den, så får man titta efter numret. Okej, så långt. Sen har vi nummer 2, Stina. Med 282677. Som fick sin telefon, nu har vi tydligen flyttat oss här, enligt mitt exempel här, från maj, så nu befinner vi oss i juni. Så att 2 juni fick Stina sin telefon, telefonnummer, och har fortfarande samma. Och sen ska vi ha en tredje person, Cecilia. Med 516323 som fick sin telefon 1 mars och blev av med telefonen, eller telefonnumret i alla fall, 16 mars. Och då kan man ju undra varför, vad gör Cecilia här i den här tabellen? Hon fanns ju inte med. Om man tittar på slapshot-tabellen här. Kan det stämma här att vi har en Cecilia som inte finns alls där? Ja, det gör det, för att Cecilia hade den här telefonen från 1 mars till 16 mars. Nu, om vi nu befinner oss i juni här, eller efter juni i alla fall. Ja, då är Cecilia inte med i tabellen längre, för att det finns ingen aktuell ramversion för Cecilia. Om jag ställer en fråga om det här. Nu ligger ju raderna i en viss ordning. Olleral, Olleral, Stinaral, Cecilieral. 1, 2, 3, 4. Kan de ha blivit inlagda i databasen i den ordningen? Alltså när jag suttit och skrivit insert into personer, values, 1, Olleral, Olleral, Olleral. Kan jag ha lagt in dem i den här ordningen? Om jag antar att jag inte har gjort fel. Kan jag ha lagt in dem i den här ordningen? I den riktiga databasen. Och det som jag hoppas att de ska hänga upp sig på nu, det är det här med 7 april, maj, juli och sen plötsligt mars. Och är det någonting konstigt med att den då, som det skulle vara, sist inlagda raden har ett datum som inte är sist utan först istället. Någon som tar svara på det.
precis. Det här är ju inte när man var in i databasen. Det kan ju vara så att vi igår så hittade vi en lapp där det stod att Cecilia hade, oj, vi glömde lägga in det här i databasen. Men nu lägger vi in det nu då. Och sen var det mellan 1 mars och 16 mars som Cecilia hade det telefonnumret. Det vill säga det ingenting. Det som står här, det är ju de datum där folk verkligen hade de här telefonnumren ute i den riktiga verkligheten, i ett stil. Det är inte vad det stod i databasen. Så det är helt okej att lägga in raden i den här ordningen. Och som vi väl sa tidigare, att tar man bara de aktuella RAR-versionerna och skippar bort alla tidsnotationer, ja, då är det ju snapshot-tabellen som man får en gång till. De två. Och samma som vi hade där och samma som vi hade där också. Låt oss nu titta lite på operationer som man kan göra med den här databasen. Lägga till rader, ta bort rader, ändra på rader och söka efter rader. Ja, jämför vi med snapshot-databasen, då är det ju väldigt enkelt att ska vi lägga till en rad, Bengt har fått telefon, ja, då lägger vi bara till rad. Slutar Olle ha telefonen, då stryker bara Olle, bara ta bort raden. Om Stina får ett nytt telefonnummer, ja, då ändrar vi bara. Vi gör update personer, sätt telefon lika med någonting annat. Och är namnet lika med Stina. Så vi ändrar direkt i tabellen. Och när man gör sökningar, ja, då söker man ju efter vad det nu man letar efter. Select stjärna från personer, where namnet lika med ordet till exempel, för att få ordet stått. Men nu blir det kanske lite annorlunda här när vi har lagt till giltighetstid. Eftersom vi har flera RAR-versioner av samma RAR och det är vissa rader egentligen som egentligen inte finns på riktigt. I alla fall inte om man tittar på hur det ser ut i världen just nu. Och börjar vi med att titta på hur man lägger till en rad i snapshot-tabellen. Vi har fått nummer 3 Bengt som nu idag har fått ett nytt telefonnummer. Ja, hur lägger man till en rad här? Man får lägga till det här läget. Nummer 3 visade sig att det går inte för att jag hade ju redan en nummer 3. Men om vi nu använder, om vi nu kommer ihåg alla gamla nummer på personer så får vi kalla Bengt för nummer 4 istället. Och så lägger vi dit den tidpunkt när Bengt fick sin telefon. Vad var det vi sa? Det var i juni, så att vi säger att det är den 14 juni. Och null i gäller till kolumnen, för att nu blev det här aktuell version. Bengt har verkligen det här telefonnumret fortfarande. Och egentligen så är det ju inte så att vi ska lägga in 14 juni bara för att det är den 14 juni just nu. Utan vi ska kolla när både Bengt faktiskt fick sin telefon. Och så är det det datumet vi ska lägga in. För att igen, det är inte vad som, det här datumet det är vad som gällde ute i verkligheten. Inte vad som databasen någon gång trodde. Okej. Okay. Hur tar man bort det då? Olle ska inte längre ha en telefon. Ja, här skulle man ha gjort delete. Men det man gör här, nu ska man inte ta bort Olles rad. För Olle hade ju telefon då 24 maj fram till nu. Utan det man gör är att man stänger raden. Jag sätter en sluttid helt enkelt. Så att istället för att det står 0 där så får jag skriva dit aktuell tid, 14 juni eller vad det nu
är jag tid för idag. Och därmed, eftersom Olle då inte har någon rad där det står null, så har Olle ingen aktuell radversion och alltså försvinner Olle ur snapshot-tabellen. Det här med att ändra. Stina har fått ett nytt telefonnummer nu. Ja, då får vi ju inte gå in och ändra här. För i så fall säger vi att från 2 juni så hade Stina ett annat telefon. Utan det man får göra då, ja, det är ju två saker. Dels stänga den gamla radversionen genom att sätta datum där. Och sen lägga in en helt ny radar. Så att ändra i betydelsen att Stina har på riktigt ute i verkligheten fått ett nytt telefonnummer. Ja, det man måste göra då är att dels ta bort den gamla raden, gamla radversionen genom att stänga den. Och lägga in en ny som beskriver den nya situationen. Om det var en annan typ av ändring som man gjorde, inte att Stina faktiskt fick ett nytt telefonnummer, utan att man upptäckte att det var fel i databasen. Att attans, det var inte 282677, det var 282678 som Stina hade. Vad gör man då för något? Ska man också stänga och skapa en ny rad? Nej, för att en gång till, och det är inte så att de här datumen är vad som har stått i databasen. Utan om det i verkligheten var så att Stina hade ett annat telefonnummer, ja, då får man ändra, då är det en vanlig update. Så att man faktiskt ändrar direkt i datat på det viset. Så man får skilja på två sorters ändringar här. Dels ändringen att saker har ändrats i verkligheten, ja, då ska det vara två versioner. Och att det stod fel i databasen. Ja, i så fall bara ändrar man så att det står rätt istället. Så det är olika. Sen kan man ju fundera lite på sökningar i datat. Och ja, då är det förstås så att om jag vill ha aktuell radversion, då får jag lägga på det här villkoret att gäller till ska vara nummer. Så att om jag vill ha Olles aktuella telefonnummer, då blir det ju select stjärna eller select telefon från personer where namn är lika med Olle and gäller till isnum. Och är det istället så att man letar efter hur saker såg ut en viss tid, vad hade Olle för telefonnummer 1 maj. Ja, då får man göra en fråga där man letar efter ett intervall som innehåller 1 maj. Alltså någonting i stil med where gäller från är mindre än 1 maj and gäller till är större än 1 maj. Och vi ser att jag skriver samma datum här. Det ska inte tolkas som att Olle hade två telefonnummer den 24 maj. Utan jag tänker mig kanske här som att här är det ett slutet och öppet intervall. Om man räknar med en punkten av. Att 24 maj ingår inte, men 24 maj ingår där istället. Okej. Okay. Ja, som ni märker, det börjar bli lite krångligt kanske det här. Att ställa frågor mot databasen. Och det vore ju bra om man hade något stöd i databashanteringen just för att hantera tid. För att nu, det här kan vi göra vilken relationsdatabas som helst. Vi bygger vår giltighetstid med vanliga kolumner och vanliga datum och tider. Men det blir lite krångligt och det vore praktiskt om databashanteraren hade lite stöd för det här. Det ser man ju kanske. Vi har sett en tidsdimension.
hur det ser ut i verkligheten. Nu ska vi då ta en annan tidsdimension. Hur det ser ut i databasen, eller vad det stod i databasen vid en viss tid. Eller vad databasen trodde om verkligheten. Och det kallar vi transaktionstid. Jag tar och suddar ut giltighetstiden här, så kommer transaktionstid istället. Jag behåller snapshot-tabellen för att den är grunden som vi behåller. Vi säger en annan tidsdimension. Transaktionstid har inte med ASCII-transaktioner egentligen att göra, utan vi använder betydelsen bara i använder transaktion bara i betydelse ändringar som vi gör i databasen. Det heter transaction time på engelska. Och alltså vad databasen innehöll vid olika tidpunkter eller tid. Då ska man jämföra det med de här lönebeskeden som jag hade som ett exempel tidigare. Att man har sina utskrivna lönebesked från mars, april, maj. Så ibland, om det blir fel på lönebeskeden, så kan man få ett nytt. Det är någon sån här skatteregel om man ska ha en riktig version. Och då får man ett nytt som det fortfarande står mars på, men det är en annan lön eller en annan skatt eller någonting. Och då har man alltså två olika lönebesked för månaden mars som beskriver vad företagets databas trodde att jag hade för lön. Och ungefär som med giltighetstid så vore det ju praktiskt om vi hade stöd i databasen för det här. Men vi behöver normalt lägga till egna kolumner och jobba med det här i vanliga relationsdatabaser som SQL och Mimer och så. Så låt oss bygga då en version av snapshot-tabellen personer, men med transaktionstid. Och precis som förut då så har vi nummer, namn och det där är inte bra varandet, det är tjuvnamnet. Nummer, namn och telefon. Jag tror att det inte är bra varandet. Det brukar låta mycket högre om det är bra varandet. Nummer, namn och telefon. Och så, precis som förut, så lägger vi till ett par kolumner här. Och den första kolumnen heter och inte valid start time eller gäller från, utan inlagd. När la vi in det här i databasen? Och sen kan vi kalla den andra kolumnen för borttagen. När tog vi bort den raden? Alltså inte egentligen att vi tog bort den ur den här tabellen. Vi tog bort den ur den logiska tabellen. Och inlagd kolumnen kan man kalla för TST. Transaction start time. Och så kan man ha transaction end time också. Och då försöker vi bygga upp den tabellen också med sina data. Nummer ett, Olle hade 17.44.33 och det la vi in i databasen den 7 april. När Olle egentligen fick sin telefon av sitt telefonnummer, det vet vi inte riktigt, men vi la in i databasen 7 april.
Och så kan man säga tills vidare här. Och som förut då, att om nu det här är en vanlig relationsdatabas, vanliga kolumner av typen timestamp eller date, ja, då kan man inte lägga in t.e. utan då får man använda null istället. Det vill säga, den är ju inte borttaget, så den har null på borttaget. När sen vi kommer på att Olle ska ha ett nytt telefonnummer, ja, då ändrar vi. Men vi ändrar inte här, utan det vi gör är att vi stänger den här valversionen. Och lägger dit aktuell tid, låt oss säga att det var 24 maj vi kom på att vi skulle byta. Och sen då så får Olle en ny rad, nummer 1 Olle, med sitt nya telefonnummer. 260088. Från 24 maj och tills vidare med nullvärta. Och som förut då så kan vi prata om historiska roller. Det är bara det att nu är det historiska rader från vad databasen har innehållit, inte vad som gällde i verkligheten. Även om det då helst kanske ska överensstämma. Och här har vi då aktuell radversion. Ja, jag kanske ska säga historiska radversioner här. Så att vi inte blir förvirrade. En logisk. Ja. Sen är det ju så att de radversionerna implementeras här i vår implementationstabell med hjälp av rader. Och så ska vi ha ett par rader till, nummer 2 Stina med 28 26 77, och den la vi kanske in 2 juni. Gäller tills vidare. Det står null där. Och så kan det vara Cecilia också. Med sitt telefonnummer 516323. Från 1 mars. Och när vi la in den raden, ja, då skrev vi null där. Men sen den 16 mars så tog vi bort Cecilia. Det vill säga vi la till ett slutdatum här. Så att nu ser tabellen ut på det här viset. Och tittar vi på de rader som så att säga finns kvar, ja, då är det än en gång de aktuella radversionerna, Olle-raden och Stina. Det är alltså samma princip som förut med den här giltighetstiden. Det bara, nu gäller alltså inte vad som gällde och var giltigt i verkligheten, utan det här är vad som man har lagt in och tagit bort i databasen. Och man ser en sorts tidsstämpel här på vilka ändringar vi har gjort i databasen. Ni får fundera över resten nu då om... Kan vi ha lagt in de här raderna i den här tabellen i den ordning som de står? Om vi nu antar att man inte bara har skrivit fel någonstans utan att datumen är riktiga. Kan man ha lagt in raderna så här?